Alla mina minnen består av bilder faktiskt. Jag har den bilden framför mig fortfarande som jag kan rita av. Jag bodde hos mormor tills jag var 3 år. Jag bodde inte med mina föräldrar. Och där bodde också min morbror som var lite långsam i huvudet. Han hade fått tag i en pistol och han sköt med den omkring inne i huset. Jag råkade stå i vägen.